Ja, men varmt välkomna till Amor podcast avsnitt 59, är det så? Ja, snart 60, men inte riktigt där än. Och det firar vi med en gäst. Inte vilken gäst som helst, en efterlängtad och efterfrågad gäst. Mm. På public request och våran request är Karin Rousseau välkommen till studion. Tack så mycket. Välkommen. Och du berättade att du var inne i Bod igår kväll och letade fram fyra skivor. Det var lite svårt, sa du. Ja, i en bod med väldigt många skivor så är det svårt att välja ut fyra. Så det var nog min största utmaning när jag kom. Det är som en del har så här vinkällare full med gott, men du har liksom en vin eller en skivbod. Ja, det kan man säga. Eller vinyl och CD med, alltså från karriären. Ja, hur mycket som helst. Och kort bakgrund om dig egentligen, du är ju... Du, som jag sa det till dig innan vi gick in i sändning, nu blir det lite name dropping, men när jag blev intresserad av dansmusik då träffade jag Viktor och så träffade jag en kille som heter Kei Mohebi som också gör musik och är lokal från Gävle, och då sa han det att ja, men det är för Karin det. Karin känner alla, det var hans förklaring. Men du har ju alltså jobbat som promotor och även vad ska man säga, licensansvarig egentligen för all liksom global dansmusik. Ja, jag var skivbolagschef väldigt tidigt. Ja. Ja. Och label manager, A&R som det heter. Ja, och tanken med det här avsnittet egentligen, det är att du ska få berätta lite backstories vad du har gjort inom musikbranschen och även spela favoritlåtar från egentligen mitten av 90-talet fram till det du jobbar med idag. Mm. Och sen så som vanligt ska vi ändå, jag och Viktor, vi håller kvar lite av det här traditionella segmentet av Mor-podcasten då. Så vi ska spela en smal skiva och någon annan ny låt. Men ska hår in oss själva lite. Merparten blir du som väljer musik idag. Och ni som undrar, det är vanliga studion vi spelar in i. Det är Rolf och lite bekanta, det är han som minglar här i förgemaket. Det är ju, brukar förklara, det är liksom någon form av gardin som avskiljer här. Det är flera rum och högt i tak. Men var det fint här? Jättefint. Men du, vi börjar med en låt som många känner igen. Som du sen får berätta lite om, tycker jag. Mm. Varför vi spelar just den här. Ja, vi har namedroppat lite tidigare. Men nu kanske vi får hela backstoryn. Vad det handlar om. Den här har ju, ni som är återkommande lyssnare till våran podcast vet att vi har nämnt den här låten i förbifarten. Och då hade inte vi så mycket info alls om den mer än jag hade en liten personlig story att det var första gången jag som 11-åring hörde helt instrumental elektronisk musik. Vi lyssnar på den här, eller? Thank you.
egentligen så här, den här behöver ju ingen avannonsering, utan det är ju så här att, eller kanske för yngre lyssnare egentligen. Vad lyssnar vi på, Karin? Vi lyssnar på Robert Miles och hans första singel Children. Och varför lyssnar vi på den? För att jag signade honom för många år sedan nu. 95 ungefär. Då fick jag en white label skickad till mitt kontor från en italiensk label. Och de hade då hittat honom. Han var DJ och de hade hittat honom och hans produktioner. För den här hade han suttit och gjort nere i sin källare. Och han hade gjort den för att han ville ha en låt som var lugn. Eller liksom som var lugnare än det han brukade spela när han spelade på klubbarna. För att det skulle vara mindre trafikolyckor när de skulle åka hem efter klubben. Så det är så han har skapat den här låten. Är det därför de är ute och åker bil i video? Precis. Ja. Nu lär man sig någonting direkt i poddens inledning. Lär man sig någonting, det gillar. Så då landade den här white labeln och jag gick och lyssnade och skrek rakt ut. Jag tyckte den var helt fantastisk. Och det var liksom känslan. För att på den här tiden så var det här väldigt... även om det fanns teknomusik och så här, så skilde den här sig från teknon också. Så jag bara kände känslan och så ville jag signa den här direkt. Och min chef sa aldrig i livet. Den är instrumental. Man kommer aldrig vilja spela den här på några radiostationer, för att i Frankrike, i Paris där jag jobbar då, där har de en lag på att man måste spela en viss andel fransk musik, och det är den största, och sen så en liten del engelsktalande musik. Så att komma med en instrumental låt och sa han, den här kommer de aldrig att spela. Mm. Och jag stod på mig där. Jag spelade den här om och om igen på högsta volym på mitt kontor, så att jag hjärntvättade dem lite grann på jobbet. Och så till slut så kom han ner och så sa han det, okej, vi gör så här då. Du signar den, du gör avtalen, förhandlingarna, men det är din skiva, jag kommer inte peta på det där, det där gör du vad du vill med. Så det gjorde jag och signade den för en liten peng faktiskt, om sanningen ska fram. Och sen så började jag promotion på den. Och det här blev den största låten genom tiderna i Frankrike. Vi låg etta 13 veckor i rad på försäljningslistan. Så vi slog alla stora franska stjärnor och allting, som Serge Gainsbourg och alla de här stora. Och den var instrumental också. Den var instrumental. Första ettan som var instrumental. Ja, precis. Ja. Ja, jag är född 1984, så som vi kom fram till det. 11 år var jag när jag hörde den här. Man hade ju hört man hade ju hört en synt för, men man hade aldrig hört liksom den här. Pappa hade spelat Kraftwerk, men det var ju liksom, det var ju så himla robotaktigt. Det här var ju liksom poppigt, instrumentalt, elektroniskt på något sätt, och verkligen crossover. Så jag kom ihåg, och sen gick den in här på MTV hela tiden också. Så den här blandade sig, jag kommer ihåg det här, man såg den här lika mycket som man såg liksom Don't Look Back in Anger med Oasis och Alanis Morissette och den här. Det var ju de som snurrade liksom hela tiden. Men en fantastiskt bra låt. Men började den vara stor i Frankrike och sen liksom segertåg i Europa och övriga världen? Eller hur gick vägen till? Eller? Jag tror att Frankrike och Tyskland var först. Vi har ju alltid... Man tävlade alltid lite med Tyskland, ska jag säga också, för det är, vi hade väl ganska lika storlek på territory liksom med försäljning och sådär. Men den här singeln blev ju platinum. Vi sålde ju kanske, jag tror vi landade på ungefär 800 000 ex av den här singeln bara i Frankrike. Så det är enormt. Vi pressade ju och levererade minst 10 000 skivor per dag till skivaffärerna. Så det är ju den tiden när man sålde skivor som är fantastisk. Jag köpte den här på CD, kommer jag ihåg. CD-albumet, men det kom väl lite senare antar jag, en singel. Men det var ju svart och så var det... Det var svart i underkant och överkant. Och så var det en rand med hans ögon. Kan det vara så? Ja, precis. Det stämmer. Ja. Albumet, men den kom så, lite senare. Med andra singeln, Fable var andra singeln, kommer jag ihåg. Visst var det så? Ja. Men du, vi måste nästan backa bandet lite. Vad gjorde du liksom? Du jobbade på skivbolag i Frankrike 1995 helt enkelt med elektronisk musik. Hur kom det sig då?
Ja, den historien är väl kanske ganska lång också. Men jag blev upptäckt själv på en klubb i Paris. Och man ville att jag skulle dansa till en annan känd grupp. Men när jag kom ner till Paris för att göra det och följa med dem på turné, då ville de spela in någonting själv med mig och lansera mig. Så det började så. Så då gjorde jag en väldigt smal låt som är liksom lite techno. Och så var det John Acquaviva och Richie Houghton som jobbade med mig då. Mm. Så den släpptes och vi turnerade lite grann. Men jag tyckte ju hela tiden att det var roligare att vara bakom. Mm. Och sen så blev jag scoutad till att göra intervjuer för musiktidningar. Och det gjorde jag. Min första intervju, som jag blev inkastad i för att de saknade journalist, och jag råkade sitta på jobbet just den dagen. Så de kom och hämtade mig och la en diktafon i min hand. Det var ju Sven Väth, och han var ju jättestor då. Så att jag höll ju på, jag var ju ganska nervös när jag åkte dit. Och så kom jag dit och skivbolaget sa, ja, du får sitta där inne i 20 minuter max. Sen ska din intervju vara klar. Okej, jag tyckte det var jätteskönt att jag skulle bli utslängd. Jag ville kanske helst inte vara där. Men jag var kvar där 2,5 timmar senare. Ja. Vi hade jätteroligt. Vi blev ju faktiskt vänner för livet sen. Så att det var ju, hela hans gäng var där också. Vi hade hemskt trevligt. Ja, men är du i Paris? Är du född i Paris? Eller är du född i Gävle? Eller liksom, hur har resan gå till? Ja, pappa fransk, mamma är svensk. Jag bodde mina första 5 år i Paris. Mamma kom hem och födde mig bara, och sen så åkte vi tillbaka dit. Så jag är uppväxt där. Och sen så har jag min släkt och min pappa kvar där. Så jag har ju åkt dit i hela mitt liv, fram och tillbaks. Så att när jag åkte tillbaka dit, då var jag kanske 16-17 år då. Och tänkte att jag bara skulle dit en liten sväng. Men jag blev kvar i över 7 år. Vilka var liksom referenser eller inspirationen då? Musikaliskt? Det var faktiskt hela den här biten med, ja, French Kiss och I Wanna Give You Devotion. Jag var helt galen i KLF. Det var liksom mina, det var de jag kanske lyssnade på mest. Så jag liksom, men det är ju också liksom, det måste varit så, jag är ju avundsjuk, men det där brukar jag alltid vara, att jag liksom lever i någon föreställning att liksom det bästa har redan varit. Så har jag alltid känt. Jag känner alltid att jag missar någon form av tåg. För att den där eran måste ju vara den där beatsen helt plötsligt fick ta plats liksom, i början på 90-talet och framåt. Att det blev fokus på rytmer och beats. För innan, jag lyssnade jättemycket på äldre musik än det, men där var det lite mer melodidrivet. Det fanns syntar, det fanns elektronisk musik, men det var ju, beatsen fick sitta i baksäte och sen var det en melodi liksom, eller en sång. Men helt plötsligt då blev det dans av det. Det måste ha varit fantastiskt att liksom vara samtida med hela den vågen på något sätt. Ja, men det var helt fantastiskt faktiskt. Och när man kom ner till Paris och slog på radion och det fanns Kiss FM och de här fantastiska radiostationerna, de bara pumpade ut den här musiken. Det var ju som att hitta hem. Mm. Och kunna gå på de klubbarna och vara med. Och vara med i hela den rörelsen som skapades i det också. Men vad som KLF och de är ju, när jag tänker tillbaka så var ju det liksom de stora affischnamnen. Men var det någon liksom underground om man jämför med pop? Och det som blev hela EDM-vågen för några år sedan, men räknades det som underground, eller var det liksom mainstream då också? Nej, det var inte mainstream då. Och det som man ser, som man signade in 95, det var ju också väldigt smal musik, och man fick höra att man höll på med techno hela tiden, som Robert Miles också, det kallade ju dem för techno. Och jag sa, nej, det här kommer att bli popmusiken, det här är, om 10 år så kommer ni se annorlunda på det här. Och det var ju så det blev. Lite förtrupp till det stora kommersiella segertåget, ska man säga. Ja, det fick man vara med. Och som ni liksom vana lyssnare hör, att jag har ju smygat upp en synnerligen stilbild. Jag brukar säga stilbildande hela tiden, men det här är ju synnerligen stilbildande låt här som du har tagit med. Jag myser nu, ja. Äntligen får vi höra de riktiga hitsen. Behöver inte jag leta något nytt som nästan låter så här, utan då kan vi gå till pudens kärna, så att säga. Lyssna, vi är på gång med den här Monster Mix. Det är ju den som gäller. Absolut. Viktor, vad tycker du om den här? Ja, men jag har så mycket fina minnen till den här
från när man spelade på kommersiella diskon, då var det här liksom, det här var det bästa man kunde spela som ändå gick hem liksom. Mellantingen mellan underground och kommersiellt. Yeah, I only smoke weed when I need to, and I need to get some rest. Yo, where's the sense? I confess, I burned a hole in the mattress. Yes, yes, it was me. I plead guilty, and at the count of three, I pull back the duvet, make my way to the refrigerator. One dry potato inside, no lie, not even bread jam. When the light above my head went bam, I can't see, something's all over me. Greasy insomnia, please release me and let me dream about making mad love on the heath, tearing off tights with my teeth. But there's no relief, I'm wide awake in my kitchen. It's black and I'm lonely. Oh, if I could only get some sleep. Creaky noises make my skin creep. I need to get some sleep. I can't get no sleep. Av en stark hook det här ändå. Googlar man på hook så får man fram insomnia med, ja, men Faithless. Ja, men det är som du sa, Victor, innan, att det är, jag kan tänka mig du som DJ fritidsgården när den här var stor, att det här är liksom, när man kunde spela den här och känna, den här går hem, men jag älskar också det här hur mycket som helst. Mm. För det är sån, jag säger nästan aldrig episk längre, för jag tycker det liksom, ordet har gjort sitt. Men nu ska man damma av det och säga det här är en episk låt, för det är det ju sannoliken. Det är ju Faithless med Insomnia, monstermixen som vi valde att spela. Men den här hade lite, du hade ju med så mycket skivor som vi sa innan, så du ville egentligen också spela Funk Phenomenon med Armand van Helden, men den fick faktiskt hoppa för den här istället. Men vi har också sagt att du får gärna komma tillbaka när du vill och ta, liksom, när du går hitta nytt i den boden, så får du komma tillbaka. Men vad heter det, så vi ska nästan backa dit egentligen, eller hur? Vi sa vi så med Armand van Helden och den amerikanska liksom housen, och sen så hade du en story om när du hade sett Faithless, eller hur? I London. När var det då? Ja, det är ju de här åren ungefär. Jag vet inte riktigt, men allting kretsar runt 94-95 här, med den här tiden då. Jag såg ju deras allra första konsert i London. Jag blev dit skickad då av min chef som sa att det är ett band som ska spela där. Jag tycker det räcker med att du åker dit så får du höra. Jag tycker att det är bra så tar du det. Så att jag kom dit till en riktigt kultig spelplats som heter Jazz Café i London. Och där stod det här bandet och skulle spela, och de spelar ju väldigt mycket live. Och det var ju fantastisk upplevelse. Vi var ju kanske, ja, var vi ens 100 där så skulle jag faktiskt ta i. Mm. Så det var ju väldigt, liksom, det var ju en spelning för radio, tv och
oss lablar och som var intresserad runt om i världen då. Så bredvid mig så hade jag faktiskt pålåken fold och det visste jag knappt vem det var då. Det vet jag nu. Men hur funkar det då? Hade Faithless, hade de liksom någon manager som kände att nu ska vi spela live och så bjöd de in branschen i hela världen? Eller hur funkar det? Ja, de hade gjort det här som en spelning. De trodde på det här bandet. Mm. Det var ju en label som heter Champion Records. Och en sub-label som heter Cheeky Records. Som Rollo låg bakom då. Som är producenten för Faithless. Men han har ju hållit sig i bakgrunden jämt och aldrig visat sig. Så de bestämde sig för att vi gör det här som en spelning. För att de gjorde ju det här som man hör nu inspelat. Men när de körde live så var det ett 11-manna-band på scenen. Och det är ju också unikt för elektronisk musik att ha det riktigt live när det väl kommer på scen. Vilket var väldigt bökigt när vi skulle ut och turnera. Men som var jättehäftigt. Så att det är häftigt att ha följt dem. Jag såg den här första lilla konserten på Jazz Café och sen så något år senare så fyller de Wembley. Och det är helt otroligt att få vara med i en sån resa. För där var jag en av de första då som släppte dem. Samtidigt som Tyskland då. Så vi tävlade med varandra där igen. Ja, och då var det ju Dai då som sjöng dessutom på de flesta av låtarna. Det var ju Rollos syster då. Innan hennes solokarriär? Ja, precis. Mm. Den kom ju några år senare. Så då följde inte hon med på turnéerna längre. Då tog de in en annan. Men det är intressant att du säger det. För jag som ganska novis eller person som man lyssnar, man konsumerar mycket av dansmusiken i efterhand, som jag har gjort i och med att jag var lite för ung när det här kom för att springa på klubbar, då lyssnar man ju på låtarna, man ser låtar, det är enskilda verket. För mig och många andra tror jag att Faithless är väldigt mycket, alltså man kopplar kanske inte dem primärt som ett band, och framförallt inte redan så tidigt så att du säger det första de gjorde var en konsert. För många är ju de liksom, det är Maxi Jazz och Sister Bliss. Det är Faithless liksom. Mm. Det är ingen... Men du sa, de spelar alltså liksom 11 man och man från början. Mm. Det är läckert, tycker jag. En av mina starkaste live-upplevelser är just med Faithless. Jag vet inte vilket år, man hade precis släppt, vad heter den? One, eller Become One. Mm. We Come One. We Come One, ja. Det var på men det är etta också. Det gillar jag. Jag gillar alltid så här streetig stavning av grejer. Mm. Ja, men då spelade de på Fryshuset i Stockholm. Just jag blev så imponerad för de hade en trummis och en percussionist. Mm. Just percussionisten gjorde att det blev otroligt sväng. Så den och Prodigys konsert i samma spelställe var nog bland de starkaste konserterna under den liksom, tidsperioden. Mm. Det kommer jag ihåg så tydligt fortfarande. Jag var med där faktiskt på Fryshuset. Jag såg den också, ja. Apropå sväng och sånt där, vi ska ju fortfarande spela lite musik som du och jag har tagit med, Viktor. Bland annat den här låten, för den här flaggade du upp att det var något liksom, det var någonting du gillade i den här som var konstigt produktionsmässigt. Det är drumcode-släppet. Ja, precis. Men det var någonting med hur rytmen var uppbyggd, va? Det här är nytt, va? Ja, den är alldeles nysläppt. Det är, drumcode är ju liksom number one techno-label som släpper otroligt hög kvalitet, men de har ju liksom sin form. Det är liksom big room techno-släpp. Men den här, den var ju så annorlunda. Och jag blev så glad, för det är från ett album, drumcode-släpp nummer 190. Och jag blir så glad när man tar lite andra svängar och testar lite nya ljudvärdar. Och den här, både från dubstep och lite ambient, men också breakbeat-scenen. Så jag tänkte, den här vill jag ta med just för att hylla. Man vågar göra något nytt. Men trots att det är ganska lång tid emellan den här och Faithless-låten, så de rör sig i samma liksom rum på något sätt, tycker jag. Eller hur? I ljudbild. Så här långt. Ja, det är ju melodiskt klangvärd. Jo. Ja, fast nu blir det lite skillnad. Men det är ändå det här liksom bitterljuva på något sätt. I tonarten. Det skulle inte vara med att Maxi Jazz komma in på den här heller. Nej, det är det jag menar. Vi lyssnar på den här bit. We'll be right back.
spelar en liten kortare bit av en låt. Vill du köra vad den heter, Victor? Den heter Arboreal, man uttalar, med italienska producenten Enrico Sangliano. Och vi ska också säga som vanligt, så alla låtar vi spelar i avsnittet lägger vi ju in i Spotify-listan Lamour Podcast Tracks heter det, va? Så det kan man följa den, så får man alla som Karin har tagit med och även den här. Men den här gillade du för uppbyggnaden, vad sa du? Det var underligt att det var släppt på drumcode. Ja, dels att det var lite underligt med drumcode, men också att det skiljer sig så mycket genremässigt från vad de brukar släppa. Men albumet, det är en dubbel vinyl den ligger på, och så det är ju är det, 8 låtar eller någonting. Så den är otroligt tekniskt skicklig, även de mer ordinarie teknospåren. Så jag tror det är ett utlopp för en väldigt duktig producent att ta ut svängarna i. Och jag tror för ett album skull så 8 stycken exakt likadana teknolåtar i samma BPM kanske inte blir jätteintressant som album. För hur jobbar man där, du som har jobbat med musik, när man ska promota ett album kontra en singel? Hur tänker man när man A&R ett album, och hur finns det skillnader nu och då? Ja, det är ju en grym skillnad. Förut kunde man ju sitta hur länge som helst och jobba på vilken ordning låtarna skulle vara i ett album, för att det skulle vara en resa egentligen. Och vissa sådana där album är ju mästerverk. Man vill inte ens liksom lyssna på en låt i taget. Det är ju annorlunda idag när man bara kanske laddar ner eller streamar ner låtar som man gillar. Så att det där är ju liksom, för en annan som kommer från den där gamla skolan tycker ju det är förfärligt när någon liksom kattar upp något mästerverk som man har suttit med timme ut och timme in. Ja, det förstår jag. Men det är ju för att, men det börjar ändå komma lite, vissa album som släpps idag blir ju fortfarande hypade som album. Den här vi har spelat tidigare, vad heter den, Singularity med John Hopkins. Men då verkar det vara ett tydligt drag från artisten att redan man kommer ut, då tänker man så här, nu turnerar jag med det här albumet, då kommer jag spela det rätt upp och ner egentligen. Men hur liksom album nu och då, hur, för att då kom, så då var det ju mycket CD-skivor, så då köpte man ju dem liksom, som jag visste ju direkt hur Robert Miles skivan såg ut, trots att det är så länge sedan, och jag kommer ihåg låtarna från den och i stort sett vilken ordning det var också. Men hur lång tid kunde man sitta för då i nära en skiva? Ja, länge, och det kunde ju också vara att man fick flyga till artisten och hjälpa dem att sätta ihop albumen. Det har jag ju fått gjort många gånger också. När de sitter och kanske har prestationsångest också. Man har gjort den där dunderhitten och så sen förväntar sig alla en till minst. Och då var man tvungen att åka ner, sätta sig och sålla med dem och också leta fram det de hade kastat i skräpkorgen, för där kunde det ju ligga riktigt bra låtar faktiskt. Så att många gånger har man fått vara med och plocka ihop de albumerna eller göra om. Det kunde ju också vara att i ett land så tyckte man att det här släpper vi det och det och det, och så kunde jag tänka att nej, men undra vad han har där i byrålådan också som gömmer, och så kanske man släppte den just för våran release. Och det var ju väldigt roligt förut, för att man var ju intresserad av, det är därför min skivsamling är makalöst stor, för jag släpper ju inte någon av dem. För att okej, jag har en UK-release, USA-release, France-release, och det är olika låtar, olika mixar på allting, så då vill jag ju ha alla kvar då. Så det blir mycket. Men det där tror jag är jättebra att spara, just mixarna, för det är det jag tycker det är roligt i dagsläget, när allting är så himla tillgängligt, alltså det mesta, så finns det någon, liksom, det finns något lager under, och det är ju ofta mixarna, edits, en bortglömda grej, för liksom låten har man hört och den spelar, den är tillgänglig för alla, men just den där lite underliga mix, alltså det är ju guldgruva, jag tycker. Absolut. Jag skulle också vilja ha en bod med skivor. Ja, men sen är det ju sådär att jag har ju jobbat hemskt mycket med amerikansk house-musik. Jag har ju släppt jättemycket sådana artister. Och ibland så ville man ju göra andra mixar själv också. Man kanske fick levererat ett gäng mixar. Och så kände man att nej, men vi tar den här killen som är stor i Europa nu också. Så att man gjorde ju egna releaser och egna mixar. Och letade upp de artister som man själv ville jobba med då. Så att man satte ihop folk också.
Ja, vad heter det? Jag tänkte fråga. Du hade väl någon fråga om Karin låg bakom den ihop, alltså den skivan? Ja, nej, men det är Arman van Helden som vi pratade om tidigare, är ju min stora favoritartist och inspirationskälla när jag började göra musik. Och han remixade otroligt mycket olika artister. Och det var ofta de där remixarna som alltid liksom gick till när jag spelade med kommersiella spelare. Men jag hittade en skiva på något loppis. Det var så märkligt. Det var Rednecks skiva med Arman van Helden remixar. Och jag tänkte, hur går det här till? Liksom Sundsvalls Rednecks country discon. Och hur kommer det sig till Arman van Helden remixar? Ja, men så kan det ju bli, även om det är stora namn och de kanske är smal i sin i musiksmak och så. Så remixar, det är ju många som har levt på också. Och så kanske han tyckte att, ja, men vilken rolig utmaning, jag kör den här också. Så att det finns ju, det är det som är roligt när man hittar just de här remixarna och också produktioner som finns. Jag har ju, det ligger ju en skiva här på sidan på bordet också som jag har lagt åt sidan, som jag älskar själv, som en sån här personlig favorit som jag har släppt också, som heter Lil Mo Ying Yang. Och den ligger ju Erik Morillo och Little Lou Vega från Masters at Work bakom, och så är India som har rösterna då. Så det finns ju många såna här andra skivor som kanske inte är listettor, men som var helt som så klassiker som fortfarande är lika bra idag. Mm. Det är som de här crate diggers, DJ:erna letar fram de som är riktigt dedikerade, letar reda på den bästa musiken. Hitta någonstans. Men du vet, har du någon så här på rak arm, någon så här byrålådelåtar som du vet så här, den här har legat i byrålåda och kanske inte skulle se dagsljus, och så vet, alltså som du vet på rak arm, som kanske lyssnarna skulle känna igen någon låt? I min byrålåda? Nej, men alltså i någon producent. Alltså en låt som var på väg att slängas eller inte ges ut. Och sen så har man helt plötsligt liksom upptäckt det, lagt den på skiva, och så har det blivit något efterhand. Ja, men nu vart det en utmaning att bara ploppa ner det namnet så här snabbt. Men det finns det många fler än vad man tror faktiskt. Mm. Det är ju, och de kan också gömma sig på ett album som en sån här superbra låt mellan två andra, eller på en B-sida. Ja, det fanns ju B-sidor då. Vi sålde ju väldigt mycket vinyl också. Men en annan sak som jag tänkte förr i tiden med album. Fanns det något liksom traditionellt spårnummer man låg hits? Alltså, för man antar att man inte börjar skiva med det. När liksom, hur skulle man bygga upp det rent så här? Om man visste att till exempel vi skulle spela en Danny Tenaglia-låt här sen. Antingen Elements eller Music is the Answer, liksom hur ligger de på skivan? Det kan vi nästan titta. Du har Då har man lagt en annan först. Ja, det har man gjort. Och så sen kommer Elements och sen Music is the Answer. Ja. Så Elements bygger lite upp till Music is the Answer. Ja, och det albumet med Danny Tenaglia är så otroligt varierande. Det är ju hela det albumet, Tourism, är ju byggt med en, alla låtar är väldigt individuella. Det är faktiskt ingen musikalisk resa i ett snitt, utan den är ett mästerverk på sitt sätt faktiskt. Det här är ju en klassisk skiva det här. Ja, det är det. Den här har inte jag, den borde man ju ha. Jag har ju lyssnat på den. Men det är ju alltid, den kommer ju alltid upp när man läser om liksom dansmusikhistoria. Den här, vad heter den? Last Night the DJ Saved My Life. Den här stora, det finns någon bok som de gör återutgivningar av, som tar upp all dansmusikhistoria. Då brukar de ju liksom, den här ägnas ju mycket tid. Men du, har du bestämt dig vilken låt vi ska lyssna på då? Ja. Jag har ju velat hela tiden här om vi ska lyssna på Elements eller om vi ska lyssna på Music is the Answer. Jag älskar ju båda låtarna lika mycket och de är väldigt olika varann. Låta slumpen avgöra. Ja, precis. Vi kan väl se här vad kanske DJ David bestämmer sig för där. Jag tror du får hålla hårt den här skivan, David. Ser lite sugen. Ja, nej, det ska jag inte göra. Jag har nog flera stycken. Vi lyssnar. Vi kan lägga in båda låtarna i playlisten. Om de finns på Spotify, det kanske de inte finns. Nej, de gör faktiskt inte. Du får komma tillbaka senare i år eller... I love percussion.
down. Break it down. Close your eyes. Use your mind. Get ready to explode. Feel the drums. Now I want you to throw your hands in the air. Throw your hands. Karin satt och berättade lite under låtens gång. Det blev ju Elements i alla fall med Danny Tenaglia. Fantastisk låt. Liksom. Jag sa det också att trots att den är... När den släppte, Victor? 1997, tror jag. Att den låter så extremt fräscht, tycker jag. 21 år? Ja. Skulle kunna lurat mig alla dagar i veckan att den är gjord igår. Ja, för att den här blir ju... Det här är... Man kan ju prata liksom, nu har ju tid, alltså allt är cykliskt och tiden har sin gång, men det här känns ju väldigt ja, men jag tycker det är klassisk klubbmusik som är otroligt rytmdriven och det är svårt liksom att sitta still. Det här får ju en att bli party liksom. Och du berättade, är det någon, du sa, nu citerar jag dig, att är det någon DJ man vill se i 6 timmar eller lyssna på i 6 timmar, då är den lite naglig. Varför då? Är han den enda som kan bygga en hel natt med en hel historia liksom i musik. Man går bakåt i tiden också. Men det är fantastiskt. Vi brukade ha fest i Miami på Winter Music Conference som var så här återkommande varje år. Och den festen var den som var knökfull och då körde han hela natten. Och det var så här minnen för livet faktiskt. Men det förstår jag. Men det är också det när man, det om man är ny eller liksom man kommer in i DJ dansmusikkultur lite senare, det är att man ofta, hans namn dyker ju upp konstant, konsekvent liksom, vare sig man börjar lyssna på musik 2005 eller 2011 liksom, så vet man, man följer folk på Instagram, nya producenter, men det är alltid liksom, de här nya producenterna känner, verkar ju ha liksom någon instinkt att om de träffar Danny Tenaglia då vill de gärna liksom lägga upp en selfie med, och det finns väl någon anledning varför. Jag såg honom senast i förrgår tror jag på någon, nu kommer jag inte ihåg vilken producent det var, men liksom lite sådär, här är mästaren, liksom. Äntligen träffa. Ja, det är... Jag har gått... På något sätt har jag faktiskt... Jag har gått lite förbi. Jag läser om honom egentligen. Jag har inte lyssnat på musiken. Så det får lite bakläxa. Jag måste lyssna in med. Jag tror att jag hittade han genom den här Global Underground. Den serien mixskivor. En sån här inkörsport till liksom progressive. Eller lite mer global... Ja, global, men dansmusik, eller lite bredare, inte bara det här liksom. Och då kommer jag ihåg Danny Tenaglia-mixen Global Underground lyssnade jag jättemycket på. Och då förstod jag liksom så här, ja,
DJ är inte bara liksom att välja låtar, man kan göra det på ett annat sätt. Sen för Armand van Helden lyssnar jag jättemycket på den här New Yorker Mix Odyssey. Och så kanske jag personligen DJar mer, att det är mer liksom happy-go-lucky, man blandar genrer, så det är mer punkig stil där man kan liksom blanda en gitarr. Så här. Men det finns ju något vackert i de som verkligen kan DJa sådär otroligt liksom tekniskt snyggt och bland, som du säger, bygga en hel resa. Du berättade även att hans DJ-bås var lite spektakulärt, eller? Ja, han var ju resident på Twilo i New York, så att när vi bodde där så var man ju dit och hängde i hans DJ-bås också. Hans DJ-bås, det var ju en lägenhet faktiskt. Det var flera rum. Ja, det var fantastiskt. Mäktig storklubb också. Kön var ju runt ett helt block sådär. Men är det här i tid då? Och liksom, var låg den klubben i New York? Finns den kvar eller är det en annan klubb idag? Idag vet jag faktiskt inte. Det var ju en bra fråga. Men det var ju en väldigt kultig klubb. Den och The Tunnel spelade han på. Det är ju därför vissa av hans låtar också kan heta The Tunnel. Då har man lärt sig det. För det har jag fattat någonstans. Men jag visste inte att det var... Ja. Det var en tunnel eller tunnel edit då. Eller gjord med mål att passa på The Tunnel. Så det här är ju då när jag bodde i London som jag släppte den här skivan. Då jobbade jag för Tribal och Twisted Records där. Och så sen så flyttade de över mig till huvudkontoret i USA. Då blev jag internationella label manager och A&R för Twisted. Då. Så vi har jobbat nära i många år också med Danny. Men då jobbar du från London men med amerikanska labels också då? Ja, först gjorde jag det. Jag var ju i London-kontoret. Jag fick ju det jobbet efter att jag var i Paris då. Så fick jag jobbet för London-kontoret och skötte ju Twisted UK och hela Europa. Och så satt jag på Universal Music, hade jag mitt kontor då. Så jag hade hela deras setup med promotion och artwork och allt som är runt omkring när man släpper skivor. Och sen så jag var ju där ungefär i 2 år och sen så flyttade de över mig då till huvudkontoret i USA. Så då bodde jag i New York ett par år och jobbade också för Twisted. Men apropå den där liksom, det är ju skivbranschen såg annorlunda ut då, men hur liksom generellt i dagsläget så är det ju, det är på två sätt, antingen du kan ju publiceras liksom samma kväll du gör någonting och få ut det, eller det kan ta längre, vinyl återutgivningen håller ju på för fullt nu också och där har det ju blivit ganska långa tider istället, så då måste man hålla det kvar. Men hur såg det ut då egentligen från när, hur lång tid tog det att göra en singel och promota en singel från att du får in demon och får lyssna på den? Alltså det kunde ju ta tid. Så som man signar skivor på den tiden var ju väldigt olika. Man fick ju inte allting skicka till sig på kontoret heller, även om det var väldigt mycket. Och särskilt om man, när man har stora hits så blir det ju att sen väller ju in, så man hann ju knappt med faktiskt att lyssna på allting. Men jag kan nog säga att det mesta jag har signat är när jag har varit ute. Genom att man hade ju alltid någon av de här stora diskjockisarna på besök på promotion. Erik Morillo, George Morell, Armand van Helden, Roger Sanchez, Little Lou Vega, Masters at Work. Liksom, jag hade ju dem där. Jag hade ju alltid någon som kom under de veckorna. Även stora italienska artister som jag jobbar med och så. Då, man hade en, jag är ju den som tycker att det är kul i DJ-båset en liten stund. Sen måste jag ner och dansa. Det är ju jag. Och det är så jag alltid har signat musiken. Det är liksom en känsla. Alltid en känsla. Så att, då satt jag en kollega upp i DJ-båset och så gjorde vi liksom teckenspråk. Vi kände varandra så bra. Så att de såg ju att oj, nu är hon på, nu håller hon på att dansa, nu tittar hon upp. Och då så slängde de sig ner och kollade om de kunde se vad det var för skiva som DJ:n spelade. Och det var ju oftast någon white label utan någon text på alls då. Det var ju coolast dessutom. Och så, då frågade man ju vilket det var då. Och så sen så signade man det morgonen efter. Men var det ett samarbete då liksom mellan DJ:n och dig? Men var det att DJ:n ville hålla det hemligt eller var de liksom bara glada att de såg att nu dansar Karin bra, nu vet vad. Nej, det kunde också vara att de skulle försöka hålla det hemligt vad de höll, för att man visste ju inte om det var någon av deras nya produktioner själv. Just. Eller om det var någon annan artist som de ville promota. Men
Nej, men med bra kontakter så släpper de det där. Mm. Och sen så var det faktiskt en resa innan en skiva var klar. För att även om man fick en färdig datt och den var mastrad enligt dem, så gick man alltid då till masteringstudio och mastrade om själva originalet. Och sen så skulle det där tryckas i olika format, och så artworken tog ju tid. Man skulle ju alltid från etiketten som skulle sitta på vinylskivorna till skivomslagen. Och det var ju faktiskt... Så att när man fick en skiva levererad, så var det som att få barn. Man var alldeles glad när den där lilla boxen kom med första pressarna. Mm. Och så öppnade man det helt exalterad och skrek en liten stund och var lycklig där inne. Mm. Känner man igen. Men vad var det jag tänkte på? Jo, att när... Nu tappar jag det helt här. Vad var det jag tänkte på? Det var med processen då. Men då tog det... Och då när ni fick ut med artwork, hade ni så här in-house liksom personer som jobbar med artwork till respektive label, eller hade artisterna själva åsikter om vem som skulle göra skivomslagen och sådär? Nej, men artisten hade inte så mycket att säga till om egentligen. Mm. För att tyckte man någonting annat, för att ja, då fick man ju stå på sig, för att då fick man ju säga, nej, men här i Frankrike jobbar vi så här, eller så här vill jag ha det i UK. Okej, om ni tycker det där är snyggt där. Så det kunde man ju komma in och ändra på. Och ibland kanske man gjorde ett snyggare skivomslag än vad de kom med från början också. Men det får väl alltid liksom med samförstånd med både labeln och artisten såklart. Men ibland gjorde man ju ny fotoshoot och gjorde om allting också. Ja. Det är det jag tyckte var lite ledande fråga. Men det är det jag kan, stilistiskt kan jag tycka att det är väldigt mäktigt. Om man kollar till exempel på Strictly Rhythm som vi har nämnt. Och även Nervous. Det är att man är så konsekvent med center label. Den ser ut som den gör. Alltså Strictly Rhythm med liksom teglet. Och då vet man liksom, det här blir någon form av kvalitetsstämma. Jag har ju några represents här. Jag älskar att ta upp dem där. Och sen ser jag, många gör ju gimmicks. Alltså de har ju liksom gjort en flört med det. Så att de släpper... digital, nu sitter vi och tittar på en digital, det är inte alls samma sak liksom. Man ser ändå att de har liksom snott den där estetiken liksom. Center label bilder fast det är bara släppt digitalt. Ja, exakt, det är bara släppt digitalt. Och som sagt, vi ska ju peta in lite låtar som vi har hittat också. Det här kan vi faktiskt, det finns en koppling, eller vi gör en segway till det här. För det här tycker jag är lite underligt, det här är ju nutida då. Den här släppt, kom i fredags på Spotify, men sen så kommer skivan nästa fredag. Är inte det fel ordning egentligen? I dagsläget 2018-2019. Du som driver label, är inte det fel ordning? Jo, jag skulle nog gjort med 2 veckor. Det känns som att 2 månader, då förstår jag att det finns en funktion åt båda hållen. Just 2 veckor. Ja. För jag hade ju velat gjort en pre-order och sitta liksom och vänta. Ja. Och sen kanske den kom sen. Det är en bra låt. Den är snart slut, men vi lyssnar en stund. Vi fick en liten snippet av en ny låt med Hammer, Rory Hamilton, skotsk producent, kopplad till vad heter den? Den här labeln heter Making Melodies, va? Magic Melodies, släppt DMX Crew, även släppt med Bicep tidigare på filmen Bicep. På en, vad heter det, EP som heter Ozone. Det här är ett spår 3 som heter så mycket som Electric Fields. Det här är typiskt sån här musik som jag gillar. Det ska vara liksom blipplopp och syntet. Blipplopp. David Holm, blipplopp. Men du tycker det är relevant att vi ska spela här istället för att lyssna på Karens härliga historier om massa kändisar och matnyttig information om branschen och sådär.
Nej, ja, men nu hade vi satt den här, vad heter det? Nu hade vi gjort en playlist och då kör vi efter playlist. Vi behövde inte höra så länge. Nej. Vi har ju bråkat lite om blippbloppat. Jag tycker melodierna i vissa låtar är lite för random utplacerade. Och då blir det ju blippblopp. Men är inte livet lite random? Victor? Jo, det är det. Just därför behövs det lite struktur, framförallt i musik som är så viktigt. Men det var en ganska bra låt. Förutom blippbloppen så var det en bra gruva, som jag brukar säga. Ja, det är, det är snygga ljud. Ja. Det är det jag gillar. Att den är välbalanserad och känns ändå retro men lite modern i ljudbilden. Vad skulle du säga? Gillar de där syntarna? Kommer och... ah, jo, men jag är en allätare. Jag kan gilla sådana här blippblopp också. Men om du står på dansgolvet, blir det så här fingret upp då för den här? Ja, men det måste ändå vara liksom någon härlig basgång också. Mm. Det ska vara i höfterna och i kroppen. Ja, men det, nu tänker jag, det är nog inte så dansig låten här. Den här är kittla lite mer mentalt, den tycker jag. Mm. För mig, att jag gillar ljuden i sig, liksom. De separata byggstenarna mer än liksom... Jag blir ju inte helt... Jag tänker inte hoppa upp när jag hör låten, utan jag gillar den är mer liksom lite så här spacey. Strunt samma, vi ska inte stanna för länge i den. Den finns i playlisten i alla fall. Men den är det vi pratade om egentligen innan, det är ju vad ska jag säga, logistiken kring ett skivsläpp nu och då. Och jag tyckte att det där är fel ordning, för nu har vi den där, finns på Spotify, den finns i våran playlist, men man får ju vänta på skivan. Och det tycker jag är konstigt. Hur mycket var det förr då? Försäljningsmässigt under 90-talet började, alltså då antar jag att vinylen, var den populär hos gemene konsument, eller var det mer ett DJ-verktyg och sen så sålde man CD-skivor? Det här eller? Är ju så länge sedan, så att det fanns till och med kassettband. Nej, men man sålde faktiskt vinyl till gemene man också, både på album och på singel. Så det var ju en marknad för det. Och sen var det ju väldigt många som ville vara DJ och ha just vinyl hemma också. Och sen så var det ju CD-skivans intåg. Men det vi inte såg, det var ju CD-brännans intåg. Så det fanns ju faktiskt inte från början. Utan då köpte ju alla och alla kunde bara köpa. Sen kom CD-brännan. Mm. Och folk ville börja kopiera och skivbolagen liksom sa att... Då stämmer vi er och hit och dit. Och då förstod man ju inte att man skulle behöva stämma hela befolkningen. Mm. Så det var ju, jag har ju varit med när en industri har förändrats. Och när man inte kunde ta försäljningen för given på samma sätt sen. Och kanske inte sälja lika mycket. Men det var ju det här, tillbaka till artwork faktiskt. Så tyckte man om att ha hela skivan trots allt. Så man kunde ju bränna. Men väldigt många var nördiga och ville ha just kompendiet och se alla credits i bilderna. Så det var liksom som om att man köpte också artworken med musiken. Och det höll ju väldigt länge ändå, tycker jag, när man ser stora musikaffärer också. Men var det där någonstans också produkten, det blev finare fodral, liksom papper, allting blev mer påkostat också? Ja. Just för att skilja sig mot... En liten simpel CDR-skiva i ett pappfodral. Med hela koncept och snygga fodral som man öppnar på konstiga vis och små papperslådor och saker. Och så sen då började man ju göra mer och mer färgglada vinylskivor och hittade ju på liksom limited edition. Kanske man bara tryckte 500 av den och så gjorde man det. Och så man hypade ju saker och ting så också. Jag måste bara få skohoa in en liten rolig story apropå CDR. I Hagaström så fanns det en person som hade köpt en CDR-brännare. Och då kunde han kunde liksom ta uppdrag då. Så för 150 kronor kunde man få en CDR med sina favoritlåtar. Men då kom jag alltså med en bunt CD-skiva som man då först rippade av i datorn och sen brände på en skiva. Så att man hade liksom ett deluxe blandband som man då kunde DJa på fritidsgården som man hade CD-spelare och sådär. Fantastiskt. Så det är liksom dyrare, eller det var ju samma kostnad vad ett album låg på då, men det var liksom en eget digitalt blandband. Jag personligen, det där med CD liksom brännande, jag kommer också ihåg när det där kom in, men jag hade nog, nu vet jag inte om det, nu sitter det här låter som något förtäckt skryt, men det handlar om att
oftast så, just när Napster kom till exempel, det jag letade efter, det fanns inte. Och fanns det, då var det ju för dålig kvalitet. Så jag köpte skivorna ändå. Och det där har väl att göra med liksom, om man är extrem musiknörd som jag ändå skulle kategorisera mig som, då vill man liksom ha, precis som du säger, man vill ha den där känslan. Och det spelar ingen roll egentligen vilken era du är i, utan det är liksom den fysiska emotionella investeringen i verket gör att jag liksom lägger upp det på ett, jag tillskriver ett värde som det inte fanns om jag bara brände det. Och sen har jag har bränt jättemycket skivor, men då har jag importerat mina egna skivor och gjort mixtapes, och så det gjorde jag också, att jag gjorde blandband för, men då ägde jag redan musiken och presenterade det på ett annat sätt liksom. Man var kär i någon tjej och så gjorde man liksom blandband eller blandskiva med liksom, här ska du höra så förstår du hur djup jag är. Liksom, sådana där grejer gjorde man ju hela tiden. Men nu är ju, vinylen är tillbaka nu och den spelas ju inte. Det är ju liksom en inredningsdetalj. Du kan köpa liksom Dark Side of the Moon på ICA Maxi. Det är ingen som spelar den skivan eller. Den sätter de ju upp i en ram på väggen. Mm. Det är mysigt. Min far är ju ofta raljant med sina skivor. Fan, ja, det här sa de att den skulle dö, vinylen. Och så är han så stolt, står där liksom och viftar med skivor. Jo, men ja, den är ju inte fullt. Det är inte liksom precis så som vi konsumerar. Men jag tycker det är roligt att musik får ha en fysisk form fortfarande. Men apropå skivor, hur många skivor tror du har i Boden? Alldeles för många. Nej, men det är tusentals. Jag har väldigt mycket skivor. Mm. Och väldigt mycket vinyl, och jag har ju aldrig varit DJ själv, jag har ju varit grym och promota dem. Men jag fick ju alltid allting skickat till mig i vinyl, så det är ju lite rolig samling så, för väldigt mycket är ju oanvänt. Jag har ju inte ens haft en nål på skivan kanske en enda gång, så det är en rolig samling. Jag vet att det är folk som jag känner som är artisterna bakom kanske skivorna, de är väldigt lyckliga över att jag sitter på de där kopiorna. Mm. För de, ja, kanske inte har sina lite kvar. Man vill in och kolla. Men hur kan det komma sig att du aldrig har spelat skivor? Eller liksom DJ-er då? Jag tror att jag har trivts väldigt mycket med den här rollen och pusha andra. Alltså jag har ju tyckt om att ställa andra på scen liksom, före mig själv. Mm. Sådär, och inte haft tiden heller och kanske inte tålamod. Jag tänkte förut, för länge sedan, så testade jag med att min brorsa David skulle lära mig att spela. Mm. Och jag vet inte om han eller jag tappade tålamodet först där. Mm. Nej, men jag säger så här, det är aldrig för sent. Nej. Jag har inte hunnit än. Det vet jag en som skulle bli jätteglad av att höra. För det vet jag. Vilket sammanhang pratar vi då? Den vi skulle vilja höra. Jag tror att det var du, jag och Malin som sa det. Att vi skulle vilja höra dig spela skivor någon gång. För att du har så mycket bra musik. Liksom. Det skulle ju vara som en historielektion verkligen. Så jag hoppas någon gång att man får höra det. Liksom, spela bästa. Men du får, vad heter det? Vi ska spela en annan låt som... Vi hoppar dit direkt tycker jag ändå. Mm. En av de största låtarna som du har varit med och upptäckt egentligen. Mm. Ska vi spela den från början tycker du? Ja, det tycker jag. Ja, då gör vi det. Börjar den så här direkt? Ja, ganska så. Vi gör det, vi kör. Ja, vi kör den här. Own time.
Kings of Tomorrow. Yes. Hitten finally. Det var första gången jag hörde talas om dig, Karin. Du var med den här låten. Det är Karin som har tagit fram den här låten. Och det var här någonstans min kunskap om dig börjar. Så allt innan är ju bara bonus. Det är fantastiskt att få reda på det nu. Men hur, för bodde du i Sverige igen? Eller hur var det när du signade de här? Eller hur gick det till? Precis. Någonstans där i New York så bestämde jag mig för att flytta hem. Eller jag bestämde mig faktiskt för att starta eget. Och starta någonting som jag tyckte saknades själv när jag jobbade som skivbolagschef och liksom skulle signa in och så här. Så hade jag velat haft någon mellanhand som var spindeln i nätet. Så att jag såg till att jag blev spindeln i nätet själv. Så jag startade liksom ett agency med management. Men det jag också gjorde internationell licens för artister. De kunde liksom vara i mitt stall. Eller också för skivbolag om de ville lansera någon speciell låt och sådär med mitt kontaktnät då. Och då tyckte jag liksom att det kan jag göra från var som helst med all digitalisering som då fanns. Det fanns då. Var är vi nu någonstans i tid ungefär då? Ja, det här är ju, jag flyttade hem till Sverige, jag tror det var hösten 99. Så det här, ja, runt 2000. Ja. Men då snabb och liksom vaksam och hoppa på digitaliseringståg redan då. Liksom ja, framtidsmänniska, det gillar jag. Ja, men jag gillar alltid nya saker, jag är väldigt öppen för det. Och det är därför det går att ha framgång flera gånger. För är man en gammal fossil och bara tror att det ska funka hela tiden, då stannar man där man är. Och det har ju vissa gjort också. Men vågar man sig på det och ser att allt som är nytt är ju någonting att vara nyfiken på. Vi lever ju i en evolution. Ja. Så det är ju viktigt. Men så då tänkte jag att nej, men då kan jag jobba från var som helst. Då kände jag att ja, men jag åker hem till Sverige först. Och så får jag se vart jag vill vara sen. Jag kanske blir kvar i Sverige eller flyttar utomlands igen. Det får vi se. Men så då flyttade jag hem till Gävle. Tyckte jag var skönt då. Och så startade jag eget då och hade det där. Jag hade George Morell, var väl den jag jobbade med först. Själv sådär. Nu började vi vårt samarbete i New York redan. Och sen så fick jag en skiva skickad till mig från ett franskt skivbolag som de nyss hade signat. Och som de sa att nej, men Karin, kan inte du hjälpa oss med den här? Det är du som håller på med den här sortens house och det är du som kan kontakterna. Så vi tror väldigt mycket på den här. Och det var den här låten. Så att jag fick den skickad och så lyssnade jag och så kände jag att ja, den här gillar jag. För det är ju bara så jag jobbar. Den här gillar jag, nu kör jag. Och så åkte jag ner till Midem ganska kort därefter och sen så plockade ju Defected upp den. Så att då gjorde jag ju all internationell licens för den här skivan då. Och sen så blev det en hit. Och sannoliken en hit. För det här är ju en sån här låt som, den här är ju omöjlig och inte har hört på något sätt. Alltså man kan inte fly den här låten om man gillar dansmusik. För att den känns alltid som att den får liksom regelbundna cykliska liksom remixar eller den är med på en samling eller edits. Vi pratade om det innan du kom hit idag, just den här låten. Och den här typen av house-låt. För den här är alltså släppt 2000 eller? Ja. Och det var, vi avar låten, va? Ja, du gjorde det. Kings of Tomorrow med Finally. Det är ju så otroligt stark vocal i den. Det är väl därför den håller att göra remixar på. Om och om igen. För att det är ju, den håller ju nästan a cappellan som jag hade i datorn. Den är ju så stark. Ja, och det är ju a cappellan som har spelats väldigt mycket också. På andra låtar. Så att den här kan man ju stå på ett dansgolv var som helst på jordklot. Och så börjar man höra henne sjunga igen och så är man där. Och det är starkt det där, men vad heter det att man, nej, men just att den kan, som du säger, var som helst på jordklotet så kan man hoppa tillbaka till en visst minne eller ett visst rum. Men om du som har varit med länge, den här låten är ju en sån här typisk stark house-låt. Det är ju liksom en evergreen inom house på något sätt ändå, liksom modern. Finns det några mer låtar som vi skulle, som du vet så här, att de här har aldrig slutat spelats egentligen på rak arm, såna här house-låtar? Ja, men det är jättemånga faktiskt. Jag kan bara ta någon av de här samlingsskivorna som jag har släpat hit också. För det är som till exempel Roughneck, Everybody Be Somebody. Den släppte jag ju också.
Sen har vi ju Erik Morillo, även om vi tar Reel to Reel, I Like to Move It, som jag har jobbat med. Jag menar, den går ju som tv-reklam nu också, igen. Så att det är väldigt många såna här låtar som finns kvar och lever kvar. Mm. Roger Sanchez, Boris Douglas tycker jag också. Mm. Den släppte jag ju också, den här Keep Pushing. Den kan man ju fortfarande höra idag också. Och sen så Ultranate har jag ju också jobbat med. Och Barbara Tucker. Mm. Vad heter den? My Precious Love? Vad heter det? Barbara Tucker? Ultranate. Det är Free. Ja, Free, ja. Men, ja, precis. Men Barbara Tucker. Den är Blaze. Blaze och Barbara Tucker. Ja. Mm. Men den här Real to Real, den känns ju just I Like the Move It. Det är en lite speciell låt, för den är ju så här, den har ju så många användningsområden som du. Det är tv-reklam, Malin brukar spela den när de är på bra humör. När du spelar på rinken förr, då liksom det är alltså hockeyrinkskoefficienten funkar ju hela tiden. Mm. Den är väl med i, vad heter den? Den är med någon tecknad film liksom. Eller? Ja. Ja. Precis, vad nu den hette. Madagaskar. Ja, det kanske var jag. Ja. Ja. Men hur känns det med en låt som du jobbar med som liksom är en danslåt, alltså dansgolvslåt, och sen se och höra den i så många andra sammanhang? Blir du stolt eller blir det liksom, känns det lite märkligt? Nej, men jag blir alldeles till med det. Det är sådär. Det är som, hör jag någon låt som jag jobbar med, då får man ju liksom räkna med när man känner mig där. Åh, det är min! Ja, fast det kanske inte är min så, men åh, så ska man liksom dra den där valsen igen då, varför och så här. Men det är ju så, det kan ju komma i olika sammanhang, men jag tycker det är roligt när det kan användas på olika sätt också. Det vill man ju som artist kunna finnas med på reklam eller i tv-spel idag också. Jag hade min son som satt och spelade tv-spel och jag bara, men den här låten med? Ja, jag spelar radio i traktorn, säger han. Ja. Så det är liksom fantastiskt. Jag tycker att det finns många såna här klassiska låtar. Robin S, Show Me Love, det är ju en låt som, den kommer ju aldrig liksom dö ut. Det finns många såna här house-låtar som är klassiker för evigt. Och där de är bra producerade, bra ljud. Så ljudbilden funkar fortfarande idag också om de spelas. Ja, Robin S-låten är väl, det är liksom absoluta exempel på liksom en hook och en ljudbild som funkar liksom över tid. Spelar ingen roll liksom, vad det står i kalendern. Liksom. Det är ju party. Apropå låtar, som du har ju pratat om hits och stora låtar, så kan vi prata om en låt som förmodligen aldrig kommer vara med i en reklamfilm. För vi har ett fast segment i podden och det tänker vi inte... Det kommer tillbaka. Du har köpt någon konstig skiva. Ja, som var. Nu förstör vi hela avsnittet. Ja, hej, hej. Det är bara jag. Och det är faktiskt min födelsedag. Det här är ju inte alls tidlöst. Nej, det här är ju ett spontanköp som jag köpte bara på titeln. Den låg listad som non-music. Och då nappade jag den. Non-music och som är svenska titeln Götes födelsedag. Jag hade hoppats någonstans att det var någon som hade inspelning från någon. Jag tänker Göte, det är någon så här 70-80-årig gubbe som på 80-talet fyller år. Och att någon har tryckt på räck och släppt det på skiva. Men den duger som den är ändå. Ja, men det är ju liksom Götes födelsedag. Men det är ju ändå tonsatt. Det är konstigt att kategorisera det som non-music. För det är ju en melodi liksom. Jag tror det är någon slags radiopjäs. Någon karaktär i någon Sveriges Radio. Eller någon pjäs Göte. Är det på 7-tum eller 12? 7-tum, ja. Släpp på sonett. Men du, jag ska ta... Ja, det tog han av skiva. Yep. Det är ju ändå... Vi kan kolla på den här Götes födelsedag. Men på fodralet, om vi ska binda ihop det till modern eller klassiker, så har vi DJ Info. Det betyder ju att någon har eventuellt haft i sin DJ-väska och DJ-äterna. Ja,
Henrik Nilsson, det står ju till och med vem som har haft den. BPM 99 har de knackat in den här till. Går det mixa med hiphop de andra ord? Skivetiketten, det är ju liksom en förtvivlad dam med dreads på etiketten. Så den har ju ingenting med födelsedagen att göra. Nej, verkligen inte. Det kanske är någon sånett skivbolags... Lite som kolossen på Knossos. Som du, ja, precis. Den klassiska felsägningen. Återkommande pinsamheten. Som, ja, men det här är också någon... Det är någon gammal liksom... Ja, det är någon antik dreadlock-tjej. Liksom. Ja, lite, uthuggen i någon form av marmor. Ja, vi kan nog se lite egyptiskt inspiration. Någon form av artefakt som, i form av ett form av en människa. Men det är ju, när man DJ, så det kommer ju rätt ofta någon fram och säger att ja, min vän fyller år idag, kan du spela en låt till henne eller han? Det är dags frysbox på Happy Birthday med Stevie Wonder. Nu spelar vi bara Götes födelsedag här efter om de fyller år. Den är ju perfekt för det, och vi har ju BPM och så, förutom att han sjunger Götes födelsedag. Mm. Så det, här får man bara... Få mick med sig och köra talkover när de tar Göte och så får man skrika. DJ-en får skrika namnet liksom. Viktors. Men ni kan testa, jag fyller Joa snart så då kan vi ju, vi kör den då. Så vi kör Karins födelse då. En liten bootleg på den då. Du, vi ska liksom tramsa klar. Vi ska göra så här. Vi ska ha podden börjar sakta ligga i alla fall gå mot sitt slut. Vi ska lyssna på, först ska vi prata om lite så här kort bara vad som händer i Gävle, flagga upp lite datum. Sen ska vi lyssna på en jättefräsch låt som du har tagit med som du jobbar med nu från en artist som vi nämnde precis. Ni som har gjort där hemma liksom har lyssnat noga kanske kan göra pussle. Men vi håller på det lite. Vi drar den här bumpen och så tar vi lite viktiga datum, du och jag, Viktor. Ska vi göra det? Den här signaturen också Viktor gjort på ett tåg. Jo, vad är det som händer? Apropå konstig musik från Viktor Slimvik, du spelar skivor på fredag. Jag tänkte det, besöka Studio Salt Växtverk. Ja. Köra blandad CD vinyl setup. Mm. Kör lite laid back folköls disco och korv med bröd house. Mm. Och ja, vad heter det, vad är det annars som händer i stan? Det är Pushfestival snart. Mm. 17, 18, 19 på Gävle teater. Bör inte missas, säger man så. Nej. Det är världsartister som Graham Dunning från England, Fraktal från Egypten och Pjusk, kanske världens bästa ambient duo. Det är jättebra. Och åtminstone det är Nordens absolut bästa. Och det är tre konserter om dagen. En på morgonen, en på lunchen, en på kvällen. Så att det är, och på Gävle teater. Så att den är ganska flexibel beroende på hur man jobbar. Om man jobbar femskift, treskift eller har barn eller liksom en sjusovare så ska man ändå kunna få till att se någonting. Det var så vi tänkte. Ja. Vi ska också till Stockholm nästa vecka se John Hopkins. Det ska vi göra. Och det ska vi rapportera. Det ska vi inte, vi ska göra en kort summering i kommande avsnitt. Sen så spelar jag lite vanlig barmusik på Noun. Det är ju alltid DJ där numera. Om man gillar liksom vanlig blandande. Alltid? Nej, ja, nej, på fredagar och lördagar. Ja, okay. Men det är Acke spelar ju där Simon Malin. Så kan man lyssna på lite. Ja, blandad selection. Sen 10 november har jag flaggat upp igen på Söderhjälmska gården. Då är det ett panel, en arrangemang med jättemycket live elektronisk musik. Bland annat med lite, det är 9 stycken akter. Det här håller jag lite på, men det blir en hel kväll bara med live elektronika. Mycket lokalt, lite utifrån. Men det kommer nog vara en, jag hoppas att det liksom blir bra turn up den kvällen. Det kommer bli roligt. 10 november. Ja, 10 november, en lördag. Mm-mm. Vad heter det vi ska göra så här? Du, vi pratade lite innan vi började spela också. Du har ju ganska mycket på gång nu. Du ska ju till de här stora scenen. Du ska till Amsterdam Dance Event bland annat. Mm. Vad ska du göra där då? Då är det musikmässa. Då är allt branschfolk där. Och så är det jättebra klubbkvällar med mycket artister som spelar och så. Så att det är där vi träffa varandra och stråla samma på en och samma plats kanske, men när man också får höra mycket nytt och när man får sälja in det nya som man har. Mm. Har den lite liksom tagit över, för att Winter Music Conference, har de döpt om den till, vad heter den? Heter den Ultra nu den? Nej, eller? Det är en festival som är i samband med det. Jag tror nog att Winter Music Conference finns kvar, men den är inte alls det den brukade vara längre. Men för det känns som det här AD, alltså Amsterdam Dance Event, har ju seglat upp som någon form av, det verkar ju vara en av liksom
de datumen på året som gäller för branschen. Ja, det är den som är bäst just nu. Mm. Och vad heter det? Hur många, när är den egentligen i tid? Den är 17, 18, 19. 17, 18, 19. Oktober. Ja. Mm. Så det är ett tips också. Exakt samtidigt som Pushfestivalen. Ja, precis. Men då kan man också, man känner ju det, har man möjlighet att dra till Amsterdam, gör det, då kommer man se mycket liksom internationellt. Vill man liksom njuta på hemmaplan och få internationella hit, då kan man gå till Gävle Teater. Så är det. Det är bra att man har ett utbud var man än är, så är det. Ja, men precis. Men vad heter det, och vad är det du promotar nu? Liksom. Nu har jag startat Rousseau Agency och jobbar med Stonebridge Productions. Så jag jobbar med Stonebridge som artist och också de produktioner som de gör förutom de egna. För de gör ju väldigt mycket remixar till andra artister och mycket co-produktioner och så. Så att där representerar jag hela katalogen kan vi säga. Och då fungerar du som någon, vad heter det, samordnare, remixar också, liksom vem som ska remixa vem och även bokningen och allting egentligen då? Precis, man är där mittemellan. Ja. Så det kan ju vara ett jobb som droppar in att någon söker en remix eller att man själv söker remix till någonting också. Det kan ju vara åt andra hållet. Men sen också mycket till de egna produktionerna, de gör ju väldigt varierande musik också. De är ju... Stonebridge är ju bakom många andra produktioner och namn bakom andra artister internationellt sett. Så han är ju väldigt stor fortfarande. Och det är ju värt att säga. Många vet säkert det vid det här laget. Men jag ska säga att för våra lyssnare som kanske inte är så inlästa på house egentligen, så är ju Stonebridge är ju liksom en jättestor DJ. Har varit verksam som remixar hur länge som helst. Men är ju den personen mig vetligen som har gjort Show Me Love till vad Show Me Love är. Visst är det så? Med Robin S. Ja, det är absolut. Han som har gjort Slingan. Ja, han fick ju den in som en remix. Ja. Och gjorde den one-off som en remix. Och när remixen kom in så gjorde man det till originalet. Så att det var den som släpptes. Och den spelas ju lika mycket idag som då. Det är ju verkligen en klassiker. Och nu helgen, då drar vi iväg på Soul Train Cruise. Över med kryssningen här från Stockholm till Finland, och då är det första gången som Stonebridge och Robin S står på samma scen tillsammans, och så kommer Crystal Waters också med. Så det är en väldigt unik spelning som är första gången någonsin i världsnytt, så vi drar iväg lördag till söndag är det. Och då kan man söka på, om man ska hitta biljetter till den, vad söker man på då? Då är det Soul Train. Ja, Soul Train Cruise. SC, tror jag. Ja. Crystal Waters också, apropå kända house-låtar. Gypsy Woman, fin låt. Vad heter det? Och det, även det kan man ju titta, det finns väl, SVT har väl kvar det, Hitlåtens historia ligger väl fortfarande, och finns det ju en avsnitt om Show Me Love, va? Ja, precis. Ja, hela den serien kan man ju tipsa om. Du, vi ska lyssna på, visst är det här senaste Stonebridge-låten helt enkelt? Absolut, du har tagit den med. Släpptes nu 21 september, så den är alldeles ny. Du, vi lyssnar på den. Den heter Right Here, Right Now. Ska vi lyssna på Extended eller vanlig? Vi lyssnar på vanliga. Vi gör det. Night to be, a night to be.
här var låten Right Here Right Now. Jättefärsk låt från Stonebridge på Stony Boy Music, heter det så va? Nej, jag tror inte Stonebridge Productions nu. Ja. Men det stod remix, eller vad stod det? Ja, men och så är det sångerskan heter så mycket som Hayley Jolie. Radio Edit. Det är väldigt liksom, ja, en väldigt radiovänlig låt, spelvänlig. Och du sa just det här perfektionen i produktion och liksom för just den här, vad ska jag säga, vanliga mainstreamklubben, att det är väldigt liksom välbalanserat och snyggt och tidsenligt. Mm. Superproffsig produktion. Ja. Det är som alltid Stenes grejer, att de ligger så här rätt. Alla ljud, alla sounds och produktionen är, han vet hur det ska låta för klubb. Mm. Helt klart, jag kan bara hålla med. Ja. Du nämnde också det, just det där att ni har, du pratade med han i telefon när du jobbade i, vad jobbade du då? För länge sedan. I Paris. Ja, exakt. Mm. Och du blev så glad att det var någon som, att du kunde prata svenska. Vad heter det? Ja, jag satt där på kontoret och jobbade på, så ringer telefonen in och jag svarar. Och så skulle han prata med Pierre, min chef. Så han frågade efter honom. Jag frågade, men vem är det som pratar? Ja, men det är Stonebridge. Mm. Och allt det här på engelska då, såklart. Mm. Och jag bara, åh men gud, på svenska. Äntligen får jag prata svenska med någon, sa jag. Så där började vår första kontakt. Det var ju vi som släppte Robin S och Show Me Love. Så att vi hade ju kontakt också för andra produktioner som man har legat bakom, såklart. Men 2018, Stonebridge, han ligger bakom väldigt mycket andra produktioner för artister, kända artister också. Ja, och mycket remixar nu. Nu har ju varit allt från Ariana Grande till Enrique Iglesias, Diana Ross. Väldigt, väldigt stora namn som remixarna ligger nu också. Men de här remixarna idag, för det vet jag så här, ibland jag spelar ju ganska... För att det är ju väldigt mycket... som du säger, liksom superproffsiga producenter som remixar just de här poplåtarna, men ibland kan jag tycka att det är lite svårt att hitta dem, men allting kommer ut på Spotify som vanligt, det är bara, eller hur, remixerna. Inte säkert att alla remixarna hamnar på Spotify faktiskt, men de större remixarna som skivbolagen ser som main remixar, de kommer ut på Spotify. Och ibland så blir ju de större än originalerna också, såklart. För det har jag märkt ibland när man letar liksom på just sådana här jättehit, att det kan vara kul så här, om man ska spela på ett bröllop till exempel, och så vill man den här hitten, men jag skulle vilja ha liksom lite mer DJ-friendly edit, då är det jättesvårt att hitta dem. Men då är det liksom, jag pratade med Christian om det där, att DJ-promotion grejer, då kan man få den vägen, men ofta kan det ju vara lite senare de kommer på iTunes och sådär. Det är spännande det där. Remixkultur gillar man generellt. Det här är inte en remix, det är ett original, men den här ska vi bara prata på. Det är lite så här, vi skulle kunna sitta här hur länge som helst, känner jag. För det finns så mycket stories och liksom så mycket att lära. Det har varit ganska intensivt att ta in för mig där. Det har liksom vissa pusselbitar har fallit på plats. Vi började egentligen för att få lära oss varför Robert Miles gjorde Children som han gjorde. Och det var liksom trafiksäkerhet egentligen. Ja, det var det. Ja. Men du, Rousseau Agency kan man följa dig på Instagram, visst är det så? Ja, ja, det kan man göra. Den är alldeles ny, men det kommer att komma in många roliga ögonblick redan i helgen. Ja, men det är bra. Så var tidig och följ för helgen. Och sen om man vill åka på, vad heter det, Soul Train, hette det så? Ja. Kryssningen. Då kan man gå in och söka på Soul Train. Och sen så följ då, så får du uppdatera den från Amsterdam Dance Event, för det vill man se. Och sen så får jag hoppas att du kan komma tillbaka ganska snart igen. Nu får du liksom fortsätta det här. Vi får sakta men säkert liksom jobba oss igenom den här boden av alla skivor. Absolut, men passa på. Man lär ju tänka på om det är väldigt mycket snö, jag kanske inte kommer in i den här skivboden. För då är det svårt att öppna dörren. Eller så jag skottar mig fram. Jag tror då kan vi komma med hela utrustningen dit i podden. Så kan vi skotta in och så. Jag hyr en snöslunga, det är det värt. För production value. Vad heter det? Du, tusen tack. Tack själv. Stort tack.